Under tiden vi har hållit på med bilen så jag har ju delat mycket på min privata Facebook. Ja, den har ju delat Motorsport Sverige lite i två delar. Den ena delen säger ju att en folkesbil får man aldrig ta bort från folkesbanan. Och den andra delen säger att fan vad fränt att göra det. Renovera upp en folkesbil. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Läget? Jo då, det är bara bra. Härligt. Hörru, jag fick ett tips för väldigt länge sedan om en Vopel. Jaha, vad kul. Men det är någonting ni ska ha. Ja, och den finns här inne i garaget. Men nu är jag ändå vägarna förbi så tänkte jag måste stanna och kolla på vad en Vopel är för någonting. Ja, det får vi ta reda på. Ja. Så vad är det ni gör här? Vi sysslar med motorsport. Vi driver ju en firma som handlar allt om motorsportsprylar. Och så är vi lite nördiga på motorsport och bilar. Och. Var du motorsportsintresserad hela tiden? Vi har på kört och tittat på folkrace och sen så började vi att köra själva. Och sen så helt plötsligt så kanske en rallybil och skaffade vi en rallybil. Och sen så, hela vårt liv har vi väl varit och tittat på motorsport helt enkelt. Ja, vi är väl nördar inom motorsporten, tänker jag. Vi börjar väl 2012 egentligen när det vart nya regler på folkraceutrustning. Ja, det började med att vi sålde folkrace, allt man ska ha på sig inom skyddsutrustning. Sen vart det lite stolar och sen så under resans gång nu på slutet har vi lagt in mycket trimgrejer, motorrenoveringsprylar. Så vi breddar vårt produktsortiment. Vi har ju ett försäljningsläpp också som vi fixar och har med oss på tävlingar. Så där står ju jag och säljer när dotern och mannen kör. Och då ska man ju ha med sig det. Mycket olika grejer. Så då går man och packar här och hämtar saker på lagret. Och... Ursäkta, jag behöver en sån där. Ja, varsågod. Han tog en sko som han skulle ha med sig. Nej, men det är mycket att hålla reda på. Men det är roligt det här ihop med allt. Och vi är ju iväg mycket på helgerna. Och vi har ju husbil att bo i som tur. Ibland har vi glömt hälften. När släpet ska börja packas på våren. Nu står det tomt och då är det saker som ska med. Och så packar man och så tänker man, ja men nu har jag nog fått med allt. Och så kommer man till en tävling. Har ni ögler? Öglebult? Nej. Den stod kvar hemma, hela den lådan. Men nej, men det löser sig. Det har vi med till nästa gång. Här springer ju egentligen både Mats och jag. Men det är jag som packar och sköter släpet, ska jag väl säga, när vi är iväg på det på helgerna. Och det har vi också med oss ibland på tävlingar, beroende på hur mycket plats vi har. Ja, då är det ju att släppa ut däck som gäller. Rutplast är en väldigt viktig del i folkracen. Det behövs som... De kör omkull med sina bilar och rutorna går sönder. Då får man sätta dit plastrutor istället. Så det har vi också med oss. Ja. Här, FIA-plattor måste man ha i folkrace när man ska dra fast bälten. Och så ska man ha öglor till det också. Jag tycker det här är jättetrevligt att jobba med. Och man lär känna massor med folk och man hänger med varandra i depån på kvällen. Och ja, jättetrevligt i varje fall. Men det här är... Det här var vi sysslar med. Det var bra att du kom så vi fick städat. Jaha, nej, men det behöver man inte göra, vet du. Ja, men alltså, vad är det här för någonting? Det här? Ja, det är en Vopel. Det är för att hälften är Opel och hälften är Volvo. Då blir det Vopel. Men var hittade du den här någonstans? 2019 var vi på folkrace i Vimmerby. Då gick den här bilen på folkesbanan. Ja, vi funderade på om vi skulle lägga ett eller två bud på den, men Silla tyckte vi skulle lägga två, men jag snålade lite. Vi la ett bud. Jag tror det var 84 stycken som ville ha den, men Silla var förvånad när vi kom ner på campingen och rullade in med den. Det är en kille som heter Fjäxson, Micke Johansson från Horn, som har byggt den. Han brukar alltid få för sig att bygga någon skoj rolig bil till just den festivalen. Ja, det här året så var det en Opel Olympia. Han hade hållit på med den i ett år ungefär. Sen så kom stora dagen, han skulle använda den på festivalen. Ett hit fick han svart flagg,
Ett hit vann han med den. Men man var tvungen att få upp tillräckligt mycket poäng för att få köra tredje omgång. Och med svartflaggen så blev det tyvärr inte så. Så den gick till anbud. Och ja, då fick vi hem den då. Men jag tittar på den. Det här är ju vägregad den här. Det är ingen folkracebil längre. Nej, jag fick ju någon dum idé där under resans gång när jag höll på och gjorde ordningen att undan det går vägregan. Så vi åkte upp till testa och kolla med dem. Då var jag absolut inte färdig, men jag ville se att, ja, men att det skulle vara möjligt. Och innan vi hade åkt därifrån så ja, då var vi inskriven i deras papper, så då var det bara att fortsätta knäppa resan och ja, fixa den färdig. Under tiden vi har hållit på med bilen så jag har ju delat mycket på ja, min privata Facebook. Ja, den har ju delat Motorsport Sverige lite i två delar. Den ena delen säger ju att en folkracebil får man aldrig ta bort från folkracebanan. Och den andra delen säger att fan vad fränt att göra det. Renovera upp en folkracebil. Men det är nog två eller tre stycken som har hört av sig senare och sagt att fan, det har varit rätt fränt i alla fall. Och allra helst nu du börjar åka lite rally med dem. Då börjar vi på gillan igen. Ja, det som Fjäxson hade gjort med bilen innan, han har ju lagt ett jäkla jobb med att bygga om den från Opel drivlina till Volvo 240. Från motor ända bort till bakaxel, framvagn, bakvagn är ju Volvo 240. Och ja, han har nog hållit på många timmar med att få det där att passa. När jag fick hem den från tävlingen då, så rullade vi in i garaget och alla skärmkanter var ju totalt trasiga, så att jag köpte en sträck och krymp och började testa hur man gjorde nya skärmkanter, för det var ju något nytt, det hade jag aldrig hållit på med innan. Så jag började med en liten snutt där och sen ja, det var en skärm färdig och sen var det ju fyra till, så efter det var klart och var det bara att börja och försöka spackla upp ett lite grovt. Men spackla bil har jag aldrig gjort innan heller, så det var ju också en resa. Mesta sparklet hamnade på golvet, men ja, vart efter jag höll på så ja, den ena dummade en efter den andra. Och sen så när jag såg att jag lyckats få ordning på plåten skapligt och jag lyckades få ordning på spacklingen. Och grundan ju en gång, jag har en kompis som bor i samhället här som har byggt om en gammal ICA-butik med en lackbox. Där var den ju slipgrundad. Så körde jag hemmen hit och sen så ja, då var den ju inte så dålig, så då spacklade vi ju mer. Och sen så åkte vi bort och slipgrundade en gång till. Och sen när han kom hem hit igen då, så var han ju riktigt bra sen. Och sen ja, det är han som har blåst svart och orange på bilen, så att det är närodlat. Det är bra. Nu när jag renoverade den så har jag försökt och behållit så mycket av folkrace som möjligt på den, för att det är också en av den här bilens historia. Alltså, invändigt är han i stort sett som man var då. Givetvis en stol till, men annars skyddsmässigt så är det ungefär samma. Från folkracens historia, folk kanske undrar varför det hänger några fula kättningar fram och bak, men det ska man ha som boxeröglar, eller det behöver inte vara kättning, men boxeröglar ska det vara. Och de här satt på när jag fick bilen, så de sitter fortfarande. Likadant dörrarna, ska man ha en gummistropp när man kör hit. De har inte tagit den, för det är också den här bilens historia. Vill behålla lite av den historien också på bilen. När bilen var folkrace så har man ju svetsat igen framljus och plockat den alla ljus runt om. Så ja, dels slipa upp hålen för lyktorna igen och sen leta vad som passar där i. Golf 2 kommer fram till att det gick att modifiera och få dit efter lite pyssel. Sen under resans gång köpte jag ett lik till för att få lite delar ifrån. Så då fick jag tag i original blinkers bak. Och jag har fått dit såna här roliga pilar i B-stolparna till blinkersen. Så att inte på, de var också igensvetsade. Och ja, leta lite blinkers som skulle passa fram, fått ett extra ljus fram för att ska se lite. Jag vill ju att bilen ska se ut som någon forntida tävlingsbil/rallybil, och då ska det vara små extra ljus fram på den. Är det PV-skärmar på den här? Undrar du också det? Nästan alla som ser bilen frågar det.
Nej, det är Opens originalskärmar, men den är breddad ungefär, jag vet inte, men cirka 5-7 cm både fram och bak. Då blev det utseende som en PV. När den var folkracebil från början, då lägger man ju inte ner så mycket jobb på just vad det gäller rutor. Och då räcker det med 1 mm polykarbonat. Så då låg de utanpå bara och sen med självborrande skruv rakt i. Nu har jag svetsat en liten ram runt alla rutor. Och sen har jag fällt in 3 mm inifrån och sen med försänkta rostfria. Tyckte det såg lite racing ut. Sen, det finns ju inte så mycket bagage i en sån här bil om man ska ut och åka. Så då gör man så här. Så där. Då kan man stoppa in grejer. Det är trångt, men lite får man plats. Ett par campingstolar och en liten matsäck. Det är också en dum idé man fick under resans gång. Hur långt tid tog det för dig innan du insåg att det här var spårat? Ja, jag har hållit på med bilen i 2 år. Och det, inte hela tiden, men man fick ju någon dum idé. Och så började man med den och sen var det någon ny dum idé och så fortsatte man med den. Men jag har ju försökt att blanda nytt och gammalt som takskåp, backspeglar och skjutluckor i rutorna. Det är ju inget tidstypiskt med karossen, men jag tyckte det var kul att blanda lite nytt och gammalt. Alla gamla bilar har ju delad bakruta, så då var ju min tvungen att ha det också. För normalt sett så var det en bred ruta på alltihopa, men delad ruta ska det vara. Så det har varit samma koncept som sidorutorna. Svetsa i en kant så jag kunde borra fast rutorna. Och likadant, det här tillhör lite modernare biten. Vad kallas det? Flygtanklock eller racingtanklock. Original på de här bilarna så kommer man inte in i bagaget utifrån. Och jag tror inte ens man kommer åt bagaget inifrån bilen. Det enda man ser utvändigt är några kromade saker som ser ut som gångjärn. Men det går inte att öppna. Redan när Micke hade byggt den här som folkrace så hade han kapat upp här. Men han hade bara gjort en plåt som låg utanpå. Så jag börjar och återigen med den krymp på sträcken och böjde till. Så jag fick till en bagagelucka till att börja med. Här inne är ju en 40 liters tank och batteriet. Och bagage. Den har knackat lite på en cylinder. Jag var lite rädd att det skulle hända någonting. Så fick för mig att vi skulle renovera motorn. Så jag plockade sär motorn. Skickade iväg toppen till en kompis, Crown Engines. Som skulle kolla upp och slipa in ventilerna. Skulle han vilja göra helt enkelt. Han hörde av sig och sa att det mesta var slut i toppen. Så det är styrningar och rubbet är nytt där i. Och när vi ändå höll på så tog vi en lite värre kamaxel också. Hade man det då var man tydligen tvungen att ha ståltryckare och andra fjädrar. Så, Tanken var ju att jag bara skulle byta ringar och lager och hoppas på att knacket skulle försvinna. Men det var ju en helt ny renoverad botten också, givetvis. Den motorn som satt i när jag köpte den, det är veven, svänghjulet och själva aluminiumklumpen i toppen är samma motor. Resten är nytt eller renoverat. Sitter Volvo B230 med portat topplock, annan kam och planad Feiss 45. Det är kopia på Webers, välkända förgasare. Den lämnade 229 häst och 290 i Newton. Jag vill ju använda den så mycket som möjligt, men vi har varit på lite bilutställningar sen. Träffar. Vi var ner till Västervik på en stor bilutställning. Många kommer fram och frågar, vad är det för någonting? Ja, det är ju en Opel då. Vad använder man den till? Typ ingenting, för man får inte använda den till någonting. Till vi kom fram till att vi kunde åka föråkare med den. För det får vi göra. Så vi har åkt 5 stycken föråkartävlingar i RS, då åker man ju en bana mot klockan som man får gå innan och titta hur den ser ut.
Och så har vi åkt en tävling i skogen på en riktigt rally. Det var absolut första gången jag hade åkt i skogen. Så det var den första gången jag körde rally, den första föråkartävling. Och det var lite spännande för jag hade bara kört den på asfalt innan. Så jag var ute på folkhögsbanan och provade om att sladda en gång höger och en gång vänster. Så jag kollade om det gick att häva en sladd. Sen provade vi att vara föråkare. Men fråga henne hur det gick också sen om det här med rallyt. Ja, men alltså, som kartläsare så är det lite kul. Dålig på höger och vänster. Vi har ju inte noter när vi kör, för det är ju lättare tävlingar. Så då har vi något som heter roddbok, och i den så är det ju lite varningar medtagna. Då har Mats skrivit så här, höger, när jag ska säga höger, istället för pilen som går åt höger. Så lite roligt, ja, men vi är ju lösta. Och mitt i alltihopa så vår första föråkartävling i skogen, så blir jag åksjuk, tuggar då tuggummi febrilt, hörs rätt så väl i mikrofonen. Nej, det är kanske inte så optimalt, men vi tog oss igenom tävlingen i varje fall och ja, vi är nöjda och glada. Det kan inte bli bättre, men vi blir inte osams i alla fall. Sen har det lite svårt att ta sig in och ur bilen också, men vi löser det där, vi har kul. Vi har vänner som hjälper oss in och ur, om inte annat. Gick det bra då? Ja, jag vet inte om jag ska säga, men jag tyckte att vi var jättesnabba. Jag fegade i början, men jag tyckte att vi var jättesnabba. Nu är det ju så att föråkare, det är ju ingen tävling, man måste komma i mål. Men jag tyckte ändå att det gick jättebra. Så efteråt så jag fick reda på min tid efteråt, att vi var 2 minuter efter sista bilen. Så, ja, men vi hade jäkligt kul. Ja, det passar mig, kan jag säga. Jag är så jävla åkrädd. Ja, jag är nog lite feg när det gäller att köra. Men, och som sagt, första gången i skogen där man aldrig vet, alltså, sett hur det ser ut innan. Så att, men det var kul i alla fall. Fjäxon som byggde bilen är väldigt kort mot mig. Så huvudbågen sitter ju lite för långt fram för mig, så jag får inte bak stolen dit jag vill vara. Så jag får sitta med vikta ben hela tiden. Så. Körställning, ja. Jag vet inte om det är jätteoptimalt, men jag kommer inte längre bak. Man blir lite trött i benen efter en stund när man ute och åker. En annan kul grej som inte så många bilar har, det är ju dubbla hamnonspakar. Hydraulisk spak om man vill göra hamnonsvändningar. Och en riktig för besiktningens skull. För besiktningen gillar inte hydraulisk handbroms. Tyvärr är ju inte bilen helt komplett nu då, för jag håller på att renovera styrsnäckan, så vi kan tyvärr inte ut och köra, men jag kan ju starta upp den om du vill höra att han fungerar. Absolut. Det luktar motorsport här inne nu. Ja, det gör det. Det luktar jättemycket motorsport. Ja. Men fan, vad trevligt. Ja. Ska vi kolla något hur den ser ut in under också, tycker du? Absolut. Här är en framvagn från Volvo 240 som han har svetsat in. Gjort plattor här uppe för att skruva fast dem i. Och Volvos original Mac Persson-ben går ju upp. Inne i motorutrymmet. Original, fast de är kortade. Hade sån jäkla vinkel ut förut med hjulen, så det har fått kortat av den mot när jag fick tag i den. Här ska ju styrservot sitta sen då. Kokstången och det har varit en servo, men det har aldrig varit inkopplad servo, så han har varit tungstyrd. Så ja, till sommaren så ska jag få fart på det där, men tyvärr så har servos kokstången har varit öppen där oljepåfyllningen eller oljerören ska in från servopumpen. Så det har säkert kommit in massor med grus där i, så därför har jag plockat isär hela och gjort den ren. Så är det ju, ja, motor. Volvos vanliga M45, fyrväxlade lådan. Troligtvis en kortad kardan, för jag har svårt att tro att Volvo och Opel har samma längd. Här är ju nya infästningar som man har gjort för att få dit Volvos bakaxel.
Jag har gjort nya infästningar till så vi får lite ordentliga stötdämpare på en Bilstein. Original bakaxel Volvo. Drömmen är att sätta i en lägre utväxling så han varvar lite mer och en diff. När jag fick tag i bilen så var bakaxeln svetsad. Vill jag inte åka med på vägen så nu sitter en helt odiffad bakaxel. Och det känner jag av nu när jag kör rally med henne. Nu när jag börjar våga lite mer för då börjar han på spinna på innerhjul. Det gjorde han inte i början. Så det är väl ett tecken på att jag fått upp farten helt enkelt. Var det där originaltillbehör eller? Vopel, ja. Det är köpt på vopel.se. Nej, dekaltrim hjälpte mig med någon tejp som de trodde skulle fastna på det materialet. Och det, än så länge har det inte ramlat än i alla fall. Så det är lite kul. Vilken jäkla rolig bil, har du? Ja, han är lite udda. Mm. Tycker vi nog själva också. Det är lite synd att styrsnackan är paj. Ja, annars kunde vi ut och åkt ett varv, men vi kanske får göra det vid ett senare tillfälle. Mm. Ska du till Rättvik? Mycket möjligt. Ja, då kanske vi har vi backen. Mm. Får vi se om vi syns där. Ja. Kan du få åka en sväng? Men det får vi säga på återseende då. Det får vi göra. Hej med dig. Hej på dig. Hej då.